Welcome to America. Nu ska vi ha en liten guide hur det kan se ut på ett av spelställena. Vi är i Michigan och det är mer landsbygd än vad vi har upplevt tidigare på turnén, kan vi säga. Lite 7-Eleven, lite Tony's pizzeria. Här har vi lite otrafikerade vägar och lite som hemma. Tony's pizzeria har ju varit på ätit och man fick hur mycket mat som helst. Och så här, alltså när vi börjar filma, det är ju så jävla coolt att man har en skylt med så bokstäver så på den amerikanska videon. Vi spelar alltså på White Bar ikväll i Michigan. Här står vår hitare Christian. Hej, säg hej till kameran. Hej kameran. Hej. Say hello to camera. Här är Luffy, the brilliant drummer in support band Strip District. And also the tour manager. Si. Yeah. Skål min vännen! Han har blivit liksom turnéledare. Han tar hand om oss och säger nu ska vi åka dit och nu ska vi åka dit. Och säger därför, varför. Det är tur, annars skulle det bli mer kallt. Nu går vi in på Whitespot. Här har vi ett förband som heter Bond Rose. Say hello to the Swedish people. Hello Sweden. Jävligt tight här. Han har hittat någon lokal kille som han pratar med. Okej, det kanske är lite mörkt, men kanske storleksmässigt som rockfickan i morgon. Lite snygga tavlor på. Klockan är inte en soundcheck än, men... Hello! Say hi to Sweden! Bra där, Jonas! Oh, det kommer förhoppningsvis bli trångt! Hallå Uppsala! Yeah, we had an exchange student live with us from Uppsala. Olli Sundqvist. Nice, we'll talk about that later. Det är lördag och det är liksom en by där det inte verkar finnas så jävla mycket konkurrens. Eftersom man blåser upp det. Man ser att de har gjort affischer här från Vilma. Och vi står med i lite tidningar och sådär, lite annonser. Så det verkar som att de är så här, tycker att det är kul att vi kommer hit. Så förhoppningsvis blir det svettigt och roligt. Och under tiden så kan vi spela miljarder eller kasta dart. Dricka öl. Man har sällan loger i USA, tyvärr. Jag börjar bli trött på att stå i oljud och rök och fyllskalla. Men det är trevligt ändå. Det var allt ifrån Michigan Heavy.